Mitt jobb är att vara en coach, en visionär. Vi har mer än 100 000 anställda. Mitt jobb är faktiskt att skapa energi så att de 100 000 plus anställda som kommer till jobbet varje dag bara känner Gud, jag älskar att jobba i det här företaget. Jag är fantastiskt det vi håller på med, de värderingar vi har det vi gör. Mitt jobb är verkligen att se till att alla Tycker det. Plus alla, alla runt omkring oss, aktieägare, kunder, eh, ni som sitter på den här chefskonferensen. Eh, det är mitt jobb. Eh, så jag ser att jag har ett stort eh, kommunikationsansvar. Jag ska försöka utveckla Ericsson, motivera, ge energi till alla på Ericsson. Eh, och prata med de stora kunderna. Det är liksom mitt jobb. Och om jag då har suttit inne och gjort intern uppföljning, då har jag missat rätt radikalt utifrån det jag tycker är av att vara VD på Ericsson. Det viktigaste för mig det är faktiskt att välja mina medarbetare. Liksom, ibland så blir jag väldigt fokuserad på den som leder och den som är chef. Men det, det, Allting bygger på att jag har bra medarbetare, mm. men jag kan inte göra så otroligt mycket om jag ska vara helt ärlig. Jag kan leda och ha rätt människor. Och där bygger jag ju enormt mycket på mångfaldsteorin, det vill säga ju fler olika människor än mig själv, ju fler olika bakgrunder, liksom olika erfarenheter, kön, var du kommer ifrån, allt det, det gör att du får en enorm dynamik Dock är det mycket svårare att leda ett, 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 en grupp som är mm. inte är homogen. Va? Det, det är mycket svårare, men du, din output blir så otroligt mycket högre.